Kära bedjare, vi är så glada för att ni står med i bön och ber för oss i brevlådemissionen och för det som ska ske i Norrland, i Ångermanland och Västerbotten, Norrbotten och Lappland. Mm. Och det är ju en stor utmaning som vi står inför. Det är en historisk utmaning kan jag säga. Mm. Och vi känner, vi vill att ni kan vara med och be för och sprida det till era vänner och bekanta. Så ni kan beställa de här korten. Vi kan också skicka ut det på mail så att ni kan trycka ut det. Men om ni vill ha så skickar vi med posten gratis. Mm. Ett varmt tack till alla er som är med och ber för vårt land, för våra länder. Men också ber speciellt nu när det är stora, ska vi säga, ansträngningar på gång för att få ut evangeliet i landet. Mm. Att ni då stöttar till detta arbete i bön, vilket för oss är mycket klart och det vi gissar om att utan bön så är detta ett omöjligt uppdrag. Mm. Och det kan kännas rätt så stort även med bön, men vi vet att då är det möjligt att göra detta. Det är speciellt att be för är att vi ska få med församlingar. Vi har faktiskt fått med en hel del församlingar allredan. Mm. Men be att vi kan liksom kamma av hela Norrland här så att församlingarna, att en stor majoritet ska vara med på något vis. Det finns alltid någon som inte vill vara med, det vet vi. Mm. Men att vi får en majoritet som är med. Be speciellt för detta, för detta är så viktigt att församlingarna är med. Mm. Och jag har känt som Gud har sagt, det är liksom viktigt att kunna ordna det på många andra sätt. Men det är som han vill ge varje församling en chans att vara med. Mm. Och därför så be speciellt för det och be för ledarskap att Gud tala. Mm. Därför vi räcker inte till. Nej. Vi kan inte övertala församlingar, vi kan inte övertala ledarskap. Men när Guds ande kommer så sker det saker. Mm. Och be speciellt för detta, kära vänner. Tack så mycket. Tack att ni ber. Och beställ de här korten eller tryck ut det på pdf-en och be. Och ha det i din bibel, så som vi har här kort i bibeln. Så ha det och så ber du för Norrland. Gud välsigne er. Gud välsigne er. Hej då.